fredag. Vilken ära det är för att sjunga lovsång med dig den här förmiddagen. Så texten kommer stå i din skärm eller där du sjunger. Så haka på oss. Disappointment
Sunday's empty tomb. Since when has impossible ever stopped you? Sing out.
Kyrkan än en gång söndag förmiddag, avslutningsdagen på Revival Nights. Vet du vad, jag stod här nere i vårt norra campus, vi är med dig live från vårt norra campus, och så slöt jag mina ögon och så sjunger den här sången, då brister själen ut. Och vet du vad jag påminner om? Den här påsken för 1,5 år sedan, jag får gåshud när jag pratar om det, när vi sjöng den här kören för första gången. William, en av våra låtskrivare, hade skrivit en bridge på O store Gud, och vi var en packad Sankta Clara kyrka, 2-3 tusen människor. Vi var ett packat Annedal i Göteborg, vi var på ett packat Spira i Jönköping och ett konserthus Örebro, och tusentals med människor som bara, då brister själen. Och vet du vad jag tror? Att du slutar dina ögon så kan du se det framför också, eller hur? Du kan höra ljudet från tusentals av människor som lyfter upp konungarnas konung, herrarnas herre. Det kanske ser lite annorlunda ut. Det är fortfarande tusentals människor fast som sitter i tusentals rum. Men det är fortfarande samma Gud. Det är fortfarande samma frälsare som vi lovsjunger. Så kom han, lyft upp din röst och sjung. Store Gud, den här förmiddagen, herre, och varenda bönämne som jag håller i min hand, herre, jag ropar till dig, herre. Jag tackar dig för att du är en stor Gud, herre. Inte en liten Gud, utan en stor Gud som har vunnit seger över varenda sjukdom, över varenda missmod, över varenda psykisk ohälsa, över tillkortakommande, över synd, över skam. Jag tackar för att du har namnet över alla andra namn. Och i det namnet så har vi frälsning, upprättelse, nåd. I det namnet så har vi frihet. Jesus, då brister själen ut. Åh store Gud, åh store Gud. Jag vill tala ut ett stort namn över varenda behov som jag håller i min hand. Här är över människor, David ifrån Uppsala som behöver frihet från utmattning, ifrån Emilia i Göteborg som behöver en bostad, över Lukas i Strömstad som behöver frihet på insidan, över en kvinna som har fått ett cancerbesked den här veckan, över människor som har förlorat sina mammor den här veckan. Så vill jag tala ut, åh store Gud, kom och vara nära människor. Kom och vara närmare än vad du någonsin har varit. Kom och fyll varenda rum med din närvaro, med din frid, med din kärlek. Och alla människor framför en dator, en tv eller var du nu sitter någonstans, sa amen. Varenda ljudtekniker sa amen, amen, amen. Hej, sista dagen på Revival Nights. Vilken helg vi har haft. Come on somebody. Om du missade, om du missade,
gårdagen. Titta på mig, zooma in på mig så jag får titta på dig. Så jag får fråga vad du gjorde igår. Men vet du vad, jag har glada nyheter. Du kan gå in idag och så kan du lyssna efter det här mötet på predikan igår förmiddag av vår pastor Andreas Nilsen. Personligen, jag kan räkna på en hand och liksom de gångerna Gud har rört mig på det sättet under Andreas predikan som han gjorde igår förmiddag. Om du har missat det så se till att du får ta del av predikan från igår förmiddag. Så gå kväll, speak up session, wow! Alltså så många testimonier som människors liv som blir förvandlade. Och vi har sparat det bästa till sist. Vi har en grym dag framför oss. Vi ska döpa människor över hela Sverige ikväll. Pray for Sweden. Pastor Andreas predikar på det här mötet. Du vet, jag är så taggad. Det är Revival Nights på morgonen. Revival Nights på morgonen. Amen. Hej, vi är så glada att du är med oss. Vart du än är ifrån, skriv till oss i chatten. Få höra vart du är ifrån, om du är från någonstans i Sverige. Ifall du är från Södermalm så får du ett pluspoäng. Om du är från Norge så går det bra också. Var du än är ifrån, tacksam för dig. Tacksam för det här teamet som har gått upp tidigt i morse. Kammat sig, lovsjungit till Gud. Är du inte tacksam för våra team som bestämmer sig för att väcka ut och väcka in? Göra sitt bästa. Välkommen till vår nya kyrka, lokal i vårt norra campus. Vi är glada att du är med oss. Hej, här kommer de bästa nyheterna på hela veckan. Skepp ohoj! Är ni redo att följa med mig och mina vänner ut på havet för äventyr? Jag har så många berättelser från min farfar, svarfar, morfar, svarfar, svarfar. Kapten Olsson, vi fattar att du är släkt med lärjungen Simon Petrus. Det är klart att vi vill följa med på äventyr och höra dina berättelser om Jesus. Men du, kan du inte berätta vad du har i den där hemliga lådan? App, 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 app. Det får du veta om du hänger med på söndag. Aj, aj, kapten! Hillsong Church Sweden är en av Sveriges snabbast växande kyrkor. Med campus runt om i landet drömmer vi om att bygga en kyrka som förvandlar en nation. Internship är en ledarskola där många av våra nuvarande ledare gjort en ledarskapsresa. Detta är för dig som under ett år vill utvecklas och växa i ledarskap. Du kommer dessutom få ta del av fantastisk undervisning, växa i tro och i din relation med Gud. På internship följer du en av våra key leaders inom ett specifikt område och blir en viktig del av teamet. Här får du lära känna kyrkan inifrån och bli utrustad för att vinna på alla livets områden. Du kan vara en ledare idag, eller så har du ännu inte börjat din ledarresa, men internship är för dig. Utbildningen görs på heltid eller deltid och är CSN-berättigad. Vi erbjuder internship i både Stockholm och Göteborg, så ansök idag eller prata med din närmsta ledare för att få mer information. Den 15 februari startar vi Night School. Det är för dig som vill investera och få utvecklas inom olika områden i ditt liv. Du kan välja mellan Alpha, en kurs för dig som är ny i tron. Äktenskapskurs, investera i ert äktenskap och se det växa och blomma. Bibelkurs, fördjupa din bibelgrund för att se din tro växa. Ekonomikurs, en bibelskola och praktiska steg för att få din ekonomi att växa. En storsysters hemlighet, en kurs för tjejer i alla åldrar. Låter det som något för dig? Gå in på hillsong.se för att veta mer. Come on somebody. Night school, night school, night school. Första gången du hör om det nya som vi lanserar under februari månad. Night school, du kanske känt till det tidigare som evening college. Så där vi har haft bibelundervisning och ett sätt för dig att växa djupare i din relation med Gud. Vi byter namn på det till Night School och vi packar det fullt med dels bibelundervisning för dig som vill växa i livet med Gud eller bara rotar i livet med Bibeln. Men vi har massa andra kurser som rullar igång i mitten på februari. Äktenskapskurs, marriage class, marriage prep för dig som har träffat en tjej eller en kille. Liksom, du måste ha träffat någon i alla fall. Det måste vara hyfsat, liksom, hyfsat stadigt. Eller ska du inte bjuda med en date på din marriage class. Vi har en ekonomikurs, financial freedom. Vi har en bibel i Saja. Vi har alfa för dig som är ny i tro. Massor med andra saker. All information hittar du på hillsong.se. På hillsong.se hittar du också alla våra kidsprogram för Hillsong Kids. Faktum är att de sista veckorna så har ju Hillsong Kids vuxit lavinartat. Jag vet inte om det är för att Niklas Ås från Göteborg är featuring i det nya temat Aj, aj, kapten. Faktum är att mina barn älskar Niklas Ås och älskar alla, hela vårt kids-team. Se till att de får vara med på våra Zoom-möten, våra superheroes-möten och så vidare. Vi gör allt vi kan. Vi gör allt vi kan för att barnen ska kunna göra allt de kan för att vara i kyrkan
även i den här säsongen. En annan sak som vi pratade lite grann om du var med oss igår, det är vårt internship. Jag tror att vi gör oss redo för säsong 5. Det femte intaget. Första intaget gick så där. Petrus var nästan och andra. Gick ju ganska bra i och för sig. Nu är det femte året som vi gör internship. Och jag skulle vilja säga så här. Om du inte vill växa, så lyssna inte nu. Då är det absolut för dig. Om du känner att du vill leva ett lagom liv, inte växa, strunta i internship, då är det absolut inte för dig. Men om du känner att du vill att alla de gåvorna som Gud har lagt ner i ditt liv ska maximeras, om du vill växa, om du vill få andliga muskler, bli grym på att leda, få leda i en organisation och en kyrka som växer så det knakar, så lovar jag dig att du kommer älska internship. I höst drar vi igång säsong 5. Vi har ett begränsat antal platser i CSN-berättighet. Och lyssna här, kom ihåg vad du hörde det först. I eftermiddag klockan 12.30 så har vi en infosession. En infosession, du ser information här under mig. En infosession för vårt internship. Det vill du inte missa, Vlad. Have you done internship? In Australia? The Hillsong College, right? So you have the opportunity to do like a 10-second push in Spanish. Because we can do like Spanish internship as well. Maybe you can teach. So how would you push that in Spanish, 10 seconds? Hacer el internado serían los mejores, el mejor año de su vida. Pueden aprender de los mejores en la iglesia. Y no, es una mala, es la mejor inversión que pueden hacer en su vida. Varför är det så här att säger man tre ord på spanska, så är det 23 på spanska. All right, Rickard Backlund kom upp här. Vår campuspastor från vårt Göteborgs campus. Han har inte heller gått i internship. Hej, tyvärr. Jag har faktiskt inte gjort det. Jag är ledsen. Kom on, upp med kollekten. Ja, men jag ska göra det. Tack så mycket, Erik. En stor förmån för att dela någonting kring kollekten den här förmiddagen, sista dagen på Revival Night 2021. Då. Det är löningshelg. Om du inte har märkt det, så tror jag du har märkt det, därför att vi vet alla att den 25 då är det dags. Så hoppas du har fått in lönen på kontot. Och vi ska läsa ett bibelord ifrån Gamla Testamentet, ifrån Första Mosebok. Och jag läser just nu om Josef. Och det är härligt, vi är inne i The Word just nu och bestämt mig för att läsa Bibeln på ett år. Och jag nu är och läser om Josef. Och det står någonting som uppmuntrar mig jättemycket kring dagens kollekt och dagens givande. Det står så här. Och det är en kontext där Josef är i Egypten. Där de har haft 7 år av överflöd. Sen går de in i 7 år av behov och svält. Snacka om kontrast. Ena stunden jättebra, andra stunden mycket, mycket tufft och mycket hårt. Och kanske är det så när det bröt i mars det här året, när vi hade gått ifrån kunna träffas hur som helst till en lockdown och rakt in i den säsong och det år som vi har varit i nu. Men då står det så här att Gud kan faktiskt göra någonting i den säsongen också. Så står det så här: när svälten hade brett ut sig över hela landet öppnade Josef alla förrådshus och sålde säd till egyptierna. Men svälten blev allt svårare i Egypten och man kom från hela världen till Josef i Egypten för att köpa säd. För svälten var svår i hela världen. Så inte nog med att det bara var svält i ett land, det blev svält i hela världen. Du vet, inte bara att det kanske finns behov i en stad i vårt land, jag tror att det finns behov i hela vårt land. Du vet, vi heter Hillsong Sweden, därför att vi tror att vi har en kallelse att vara till välsignelse, inte bara i en stad, inte bara i några städer, utan hela det här landet. Och jag vet inte hur du ser på samhället just nu, men jag ser ett samhälle med stora behov. Där vi kanske går igenom de absolut tuffaste tiderna som vi har gjort på väldigt, väldigt länge. Och det kanske inte är svält än när det kommer till mat på vårt bord. Men du vet, jag tror människor är ursvultna på gemenskap, ursvultna på community, ursvultna på att faktiskt höra nyheter om hopp och framtid och något positivt över deras liv. Du vet, där kan vi som kyrka faktiskt betyda en helt avgörande roll. Men du vet, hur mycket vi som kyrka kan spela roll i den här säsongen beror på hur stora förrådshus och hur mycket de är fyllda. Du vet, jag skulle vilja uppmuntra dig den här morgonen, till mig och dig, den här löningshelgen, att faktiskt bestämma oss för att vi vill vara en kyrka med fyllda förrådshus. Inte med lite till några få, utan med mycket till, inte bara en stad utan till hela vårt land. Och du kan vara med den här morgonen och vara med och ge, så att vi inte bara får se 7 år av svält utan många år framöver där vi får betyda en avgörande skillnad. Du kan vara med och ge via Swish den här morgonen. Har du inte möjlighet att ge just nu, så kan du ge direkt efter mötet. När sändningen har tagit slut så kommer Swish-numret upp igen. Så Jesus, vi tackar dig för den här kollekten, Jesus. Vi tackar dig för varenda krona vi samlar in, att den ska få vara till betydelse för det här landet, i Jesu namn. Amen. Snart ska vi föra vår pastor Andreas Nilsen predika och jag ser så mycket fram emot det. Men innan det, vi har dop ikväll, så titta på det här.
Fantastiskt, vilken helg vi har haft och fortsätter att ha. Och ikväll så får du absolut inte missa, för vi har dopförrättning över hela Sverige. Inte i alla delar av hela Sverige, men utspritt över Sverige. Det är en massa människor som döper sig. Och hej, jag vill att vi är en kyrka som firar när människor döper sig. Därför att dopet är så signifikativt, dopet är så speciellt. Det är ett sånt före och efter i människors liv. Och vi firar att människor går från död till liv, att människor föds på nytt. Blir nya skapelser i Kristus, så du får inte missa det. Jag är tacksam till Gud för gårdagen, vad Gud gjorde i gårdagen. Så otroligt tacksam till alla som delade sina stories på Speak Up. Och till alla som har varit med och bidragit i de olika sessionerna. Och till alla som har varit med och lutat sig in och fått del av allt det här. Jag är så otroligt tacksam att vi kan göra Revival Nights hela helgen online. Vi ska bara veta vad våra team har jobbat den här helgen. Våra kreativa team, men så många andra team också. I vanliga fall så kan man se det på söndagar när vi är i kyrkan. Vi ser alla team vad de gör. Nu när ni sitter framför en skärm så kanske ni ser mig och ni ser någon lovsångsledare och lite musiker. Men du ska veta, det är så många människor som gör sin del. Socialt distanserade, men ändå viktigt. Så kan man be för våra team. Be för alla våra volontärer. Jag och Lina är så otroligt tacksamma för dem. Att vi får göra det här tillsammans. Med alla våra campusar, med team från alla våra campusar. Med så många som delar av det som Gud har lagt i deras liv. All right, well, det är söndag förmiddag. Hur den är, så är det min favorittid på, i alla fall på söndag förmiddagen. Söndag förmiddagen är min favorittid på söndag förmiddagen. Jag kommer säga samma sak ikväll. Men jag ska predika ett ord. Jag har predikat de sista veckorna från Lukas 15. Jag talade lite grann i lördagsmorse. Förmiddags var den första session. Jag nämnde Lukas 18. Det är ett annat kapitel som jag har läst väldigt mycket det sista. Inte minst det jag talade om att Jesus kär, gå ej förbi mig. Och det kommer, den sången som Fanny Crosby skrev, kommer ifrån en berättelse i Lukas 18. Om en blind man som satt vid vägen. Som satt där utan att kunna se. Men som via sin hörsel. Många forskare säger då, mycket av vårt lärande har hjälpt oss upptäcka att människor som har ett sinne som är begränsat eller frånvarande utvecklar andra sinnen mycket mer än vad andra människor gör. Så att om du inte kan se så utvecklar man ofta hörseln mycket mer. Och lär sig att tolka och ta in mycket mer och förstå mycket mer vad som händer via hörseln. Och här är en man som sitter vid vägkanten och han är blind. Jag skulle vilja läsa om honom alldeles strax. Temat för min predikan idag heter: vad vill du att Gud ska göra? Det är ju en bred fråga. En del kanske är, men jag vill vinna på lotto. Jag vill se bra ut. Eller jag vill att få en bra relation med mina barn. Jag vill bli helad. Jag vill bli rejäl. Jag vill whatever, vad det än är. Ibland så tror jag att Gud har svårt att svara på våra böner. För att vi inte riktigt vet vad det är vi ber om. Eller vi vet inte att be om det som vi verkligen behöver. Har du någon gång haft en vän? Eller varit på en dejt? Det var ju ett tag sedan jag var på dejt. Eller jag dejtar min fru nu. Men har du träffat en kompis, en kille eller tjej eller whatever? Eller whatever, det finns ju bara killar och tjej. Men har du någon gång träffat en person som inte vet vad de vill? Nu säger, ska vi gå fika? Ja, om du vill. Men jag vet vad jag vill. Jag undrar om du vill att vi ska gå fika. Så kommer man dit och säger, hej, vad vill du ha? Ja, vad ska du ha? Ja, men det löser jag. Jag undrar vad du vill ha så jag kan köpa till dig vad du vill ha. Eller man sitter med en restaurang och säger, hej, hittar du någonting som du vill ha? Hittar du någonting som du vill ha, frågar. Och jag vet inte om det bara är mitt ytterst begränsade tålamod. Men sånt gör mig, inte frustrerad, inte irriterad, men det prövar mitt tålamod. Livet är enklare när man vet vad man vill. Har du någon som varje gång du ställer en fråga svarar med en fråga? Vad ska du göra på fredag? Vad ska du göra på fredag? Ja, men säg vad du ska göra på fredag så kan jag säga vad jag ska göra på fredag. Ibland tänker jag att vår relation med Gud är så. Att istället för att be Gud om vad vi vill ha och vara tydliga med vad vi behöver. Så rör vi oss i någon slags osäkert gränsland. För vi vet inte riktigt om vi kan be Gud om det vi verkligen, verkligen behöver. Kolla den här berättelsen om en man som inte var ambivalent. I Lukas evangelium kapitel 18, vers 35 så står det så här. På sin väg närmade sig Jesus Jeriko. Och där satt då en blind man vid vägkanten och tiggde.
Mannen hörde en folkhop komma på vägen och frågade vad som stod på. När han då fick höra att det var Jesus från Nazaret som kom, började han ropa: "Ej, mannen!" Nej, det gjorde han inte. Kolla vad han sa. Han sa: "Jesus, Davids son, förbarma dig över mig." Folket som gick främst försökte få honom att hålla tyst, men han ropade bara ännu högre: "Davids son, förbarma dig över mig." Jesus stannade och sa till dem att leda fram den här mannen till honom. Och han frågade honom när han kom fram: "Vad vill du att jag ska göra för dig?" Mannen svarade: "Jesus, vad vill du att jag ska göra för dig?" Nej, det gjorde han inte. Utan han svarade: "Herre," bad mannen, "jag vill kunna se igen." Då sa Jesus till honom: "Du kan se igen. Din tro har gjort dig frisk." Och genast kunde mannen se. Sedan följde han efter Jesus och hyllade Gud. Och alla som såg det lovprisade Gud. Vad hände den här mannen? Han fick exakt det han bad om. Jesus frågade honom: "Vad vill du?" Han säger: "Jag vill se." "Fine," sa Jesus. "Du kan se." Och så fick mannen sin syn. Jag har funderat väldigt mycket på, i min egen relation till Gud, när jag ber Gud om saker och ting. Absolut att Gud hör vårt hjärta. Absolut att Gud känner våra längtan. Absolut att det finns stunder i livet när vi inte ens klarar eller vet hur vi ska formulera våra böner och Gud ändå svarar på det. Han är en god Gud. Han vet vad som rör sig i våra tankar. Men du förstår, det finns en dimension till av bön när vi förstår kraften i att faktiskt be om det vi vill ha. Jag har skrivit ner några reflektioner ifrån den här texten som jag har läst om och om igen sista veckorna. Den första reflektionen som jag ser är att Jesus är på väg förbi den blinde mannen. Jag pratade om det igår förmiddags när jag predikade. Hur ofta Jesus inte är på väg till ett behov. Utan han är på väg till dit han ska. Han är on a mission. Ibland tror vi att Jesus gick runt och bara letade efter alla människor som behövde ett mirakel. Jesus letade efter människor som behövde frälsning. Några få gånger, som vid kvinnan vid brunnen eller som vid andra tillfällen, så sökte han upp människor för att sätta dem fria. Men de flesta mirakel som sker är från människor som stannar och stoppar Jesus på vägen. Så som lärjungarna gjorde när Jesus kom gående på vattnet, de ber honom stanna. Så som Zacchaeus gjorde efter att han klättrat upp i trädet, han sökte Jesu uppmärksamhet och Jesus responderar på det. Jesus är på väg förbi den här blinda mannen. Hade mannen inte ropat hade vi aldrig vetat att han satt där. Kanske satt andra blinda människor. Andra människor med andra behov som inte sa någonting. Kanske fanns det människor som inte kunde höra men som såg Jesus men som ändå inte sa någonting. Men här är vad vi läser och vad vi ser. Att hade den här mannen inte ropat på Jesus, då hade Jesus gått förbi. Men kolla här, han ropar inte bara: "Jesus, hjälp mig!" Eller: "Du som kan ge blinda sin syn, kan jag få se?" Utan det är någonting som fångar Jesu uppmärksamhet här, som får Jesus att strunta i att lärjungar och andra säger till den här mannen att vara tyst. Jesus, han struntar i sitt mission för ett ögonblick. Han struntar i alla andra som är där. Och som en målsökande missil så söker han sig till den här som ropar på honom. Han säger: "För honom till mig. Jag vill se honom. Jag vill ha kontakt. Jag vill connecta." Varför? Jo, därför att han ropar: "Messias, Davids son." När han säger Messias, Davids son, så säger han bekräftar vem Jesus är. Han bekräftar hur han ser Jesus. Han ser honom inte bara som någon slags healer eller som någon med goda gåvor som kan göra lite spukiga mirakler. Han gör anspråk på Jesaja text att han sköt upp som ett skott ur marken. Ur Davids släkt kom han. Messias, han som skulle komma. Guds sända räddning. David, han pratar om släktledet. Han pratar om skrifterna som refererar till Messias som ska komma. Han säger till: "Hej, jag vet vem du är. Du är Messias. Du är den som ska bära våra sjukdomar. Du är den som skriften har lovat ska komma och hjälpa oss." Så när han säger Messias, Davids son, så gör han anspråk på så mycket mer än Jesu uppmärksamhet. Han gör anspråk på löften, på skrifter. Varför? Därför att han kunde dem. Han sa inte:
Jesus från Nazaret som har haft Josef som pappa, som har vuxit upp där borta i Nazaret. Kul att du är här. De säger att du kan göra grymma grejer. Kan du göra det för mig? Nej, han ropar inte på Jesus från Nazaret. Han ropar på Messias, Davids son. Han som var löftet som skulle komma. Och Jesus, hör, det här är någon som förstår vem jag är. Det här är någon som gör ett anspråk, som försöker göra ett uttag ur vem jag är. Och med en gång så hör Jesus att det är någon som förstår vem jag är. Och det får Jesus söka sig till honom. Det som fångar Jesu uppmärksamhet är att han bekänner Jesus som Guds son med allt vad det innebär. Du förstår, vem vi tror att Jesus är avgör vem vi tror att vi ber till. Vem vi tror att vi kommer inför. Och vad vi tror att Jesus kan göra. Jag är för böner. Jag är emot högtravande religiösa böner för att imponera på andra. Och det finns människor som kan be med så fina ord, men de är helt kraftlösa. Ibland ett enda rop på Jesus eller en suck på Jesus är bättre än långa, högtravande, tomma och troslösa böner. Så det är inte i de fina orden som det ligger, men det ligger i förståelsen av vem det är vi ber till. Jesus säger, det är någon här som vet vem jag är. Det är någon här som gör anspråk på varför jag är här, varför Gud har sänt mig, vem jag är, var jag kommer ifrån och vad jag är här för att göra. Du förstår, det är därför vi inte kan bygga våran egen hemmasnickrade Jesus. Ja, om du är på en resa mot Jesus och fullt ut inte har förstått vem han är, det är fine. Det är take your time. Men du förstår, om vi vill connecta med vem man verkligen är, så kan vi inte ha, nej men jag har min tro och den ser ut så här, det är kanon. Eller jag har min Gud och han ser ut så här, det är kanon. Men du kan inte förvänta dig att den Gud som du har byggt eller som jag bygger ska kunna göra det som den Gud kan som Bibeln pratar om. Vem vi säger att Jesus är och vem vi tror att han är avgörande för vad han kan göra i våra liv. Kraften i Jesu namn finns i vem Jesus definierar sig som. Alltså det är Jesus själv som definierar sig. Vi definierar inte Gud. Vi kan liksom inte, du vet så här, what if one of us was God, eller Gud är whatever du vill att Gud ska vara. Tro vad du vill, Gud, det är vad det är. Men Jesus, mirakelgöraren, han som har himmel och jord i sin hand, han som har himmelrikets nycklar, han som kan förlåta, hela, upprätta, sätta fri, vända omöjliga situationer till nya möjligheter, han definierar sig själv. Och han säger, var en som tror på mig ska leva även om han dör. Han säger, vad ni än ber om i mitt namn. Vad är det namnet? Det sätt som Jesus definierar sig själv. Vad ni än ber om i mitt namn ska jag göra. Därför måste vi förstå när vi ber. Vi måste förstå när vi ropar på Jesus. Att vi måste låta Jesus få definiera sig själv i våra liv. Vi måste låta Jesus få visa oss vem han är. Vi måste läsa Bibeln på ett sätt där vi säger, Jesus, visa mig vem du är, helige ande. Du är min hjälpare, min lärare. Visa mig vem han är. Och det var någonting med den här blinde mannen som hade fått honom att förstå att han var mer än en cirkus som gick omkring och gjorde grejer. Han var mer än någon som gick runt och gjorde allmosor. Han var Messias, Davids son, från Davids släkte. Och han var här. Och när han sa Messias, Davids son, så visste Jesus att den här mannen visste vad det var han bad till. Det andra jag ser i den här texten som inspirerar mig, det är att det var den blinde mannen som satte miraklet i rörelse. Vet du, jag tror att du och jag, vi har kraft och vi har möjlighet att sätta mirakler i rörelse. Det kanske inte sker över natt som du vill, ibland gör det definitivt det. Men det är inte Jesus som sätter det här miraklet i rörelse. Det är den blinde mannen som sätter miraklet i rörelse. När han ropar Messias, Davids son, så sätter han ett mirakel i rörelse som slutar med att han får sin syn tillbaks. Och när omgivningen kommer och säger, hej, det där är lite utanför linjerna. Det där, nu tror du lite för mycket. Nu tar du inte i lite väl högtravande när du säger Messias, Davids son. Omgivningen vill tysta honom. Men du förstår, det var den blinde mannen som satte miraklet i rörelse. När han fick höra, står det, att Jesus från Nazaret kom, då börjar han ropa.
Det skedde någonting i hans hjärta när han började höra. Han kunde inte se, men han kunde höra. Och när han hör, nu börjar de säga, nu kommer han här, Jesus från Nasaret. Så sker någonting på insidan av den blinde mannen som startar en rörelse som leder till att ett mirakel kommer i rörelse. Romarbrevet 10:17 så står det, tron kommer alltså av att man hör budskapet. Och budskapet hörs genom Kristi ord. Mannen fick höra att Jesus var på väg. Och det startade en katapult av tro på insidan av honom. Vet du, vem du lyssnar på kommer att avgöra vad du tror. Aldrig har så många haft så mycket att säga om så mycket. Men låt mig säga en sak. Gud, han definierar sig själv. Det är inte upp till oss att definiera Gud. Gud, han definierar sig själv. Jesus definierar sig själv. Gud säger, vill ni veta vem jag är? Jag är. Vad är du? Det är exakt det. Jag är. Ni kan inte ens definiera mig. Jag är. Jesus säger, rätt säger ni när ni säger att jag är Guds son. And for this cause I have come. Jesus, han definierar sig själv till och med inför Pontius Pilatus. Och här hör den här blinde mannen om att Jesus kommer. Och det föder tro i hans hjärta. Vem du lyssnar på kommer avgöra vad du tror. En del av oss, vi låter den senaste personen som talar in i våra liv definiera vad vi tror. Definiera vad vi tycker om Gud, vad vi tycker om andra bröder och systrar, vad vi tycker om sammanhang, vad vi tycker om olika saker. Vi låter människor prata här inne och vi tänker att det går bara in här och i bästa fall ut här. I värsta fall in här och ut här. Men vet du vart det också går? Det går in här, sen går det ner i våra hjärtan. Och Bibeln säger att när våra liv blir havande med det frö som går ner i våra liv så börjar det föda saker och ting. Det går in här, det går ner här, sen kommer det komma ut genom våra mun. Och det vi säger är det vi attraherar. Det går inte att säga, jag bara säger så. Bibeln säger, det hjärtat är fullt av. Det kommer våran mun att säga. Och den här mannen, han har ett hjärta. Han har ett handikapp som gör att han har ett liv som är en outcast. Han har ett liv i marginalen. Ingen vill veta av honom. De säger till honom att vara tyst. Men du förstår, han har ett hjärta som förstår vem Gud är. Så han talar utifrån sitt hjärta. Och när de säger till honom att vara tyst, säger han, hej, det är inte min mun som är problemet. Det är mitt hjärta. Och mitt hjärta tror att han är Messias, Davids son. Så min vän, Om du vill ändra vad du säger så måste du börja ändra vad du lyssnar på. Om du inte är nöjd med det som du säger och deklarerar så börja fundera på vad det är du hör. Kanske har han hört Jesus tala på avstånd. Kanske har han hört någon berätta att Jesus hela är sjuka. Han trodde på det han hade hört och han agerade på det han trodde. Du förstår, det vi lyssnar på, det blir det som vi tror på. Och det vi tror på, det är det vi kommer agera på. Människor försökte stoppa honom, men han ropade bara ännu högre. Förstår, en del i din närhet kommer alltid försöka tysta dig. En del människor runt omkring. När vi utmanar status quo. När vi utmanar den tysta överenskommelsen som vi har. Att vi kan deklarera med våran mun som Abraham gjorde. Att innan han ens hade barn så började han deklarera vad Gud har sagt. Det handlar inte om att förneka mänskliga omständigheter. Det handlar inte om att leva i någon slags lalaland där vi liksom inte låtsas om att det inte finns. Nej, vi är fullt medvetna om omständigheter. Vi är fullt medvetna om det som vi har framför oss. Men vet du, vi lyfter också våran blick och säger, min hjälp kommer ifrån honom. Och det finns ingen anledning för mig att bara deklarera hur det är, utan låt mig upptäcka vad Gud säger om min situation, vad Gud säger om framtiden. Låt mig börja säga vad Gud säger. Det tredje jag ser i den här texten är att han visste vad han trodde Jesus om. Han visste vad han trodde Jesus om. Och det står att Jesus frågar honom, vad vill du att jag ska göra för dig? Så vi är tillbaka till det här vi började med. Att vara ambivalenta. Om vår bild av Gud är som någon slags mål, som någon energi, som någon kraft, som något, en positiv grej. Då kommer våra böner och våra önskningar kommer vara luddiga. Om vi tror att Gud är till. Att han är levande och verksam. Att hans son som kom i kött och gick här på jorden.
att han är konkret, att han är definierad, så förstår vi också att vi kan ge definierade önskningar till Gud. Jesus säger: vad vill du att jag ska göra för dig? Mannen säger: jag vill kunna se igen. Här har han andra behov, I don't know. Men när han stod inför Gud så sa han: det här är vad jag ber dig om. Det här är vad jag gör anspråk på. Det här är vad jag står i tro för. Vet du, en del av oss, vi skulle behöva komma inför Gud och säga: Gud, jag har många problem, men just nu är jag här. Det här är vad jag tror dig om. Det här är vad jag gör anspråk om. Min hälsa, min ekonomi, mitt förflutna, mina barn, min relation, whatever, mitt äktenskap, vad det än är. En utmaning som vi har. Våga bli konkret med Gud. Konkreta böner kan få konkreta bönesvar. Fastna inte bara i något luddigt, i någon tanke, i någon känsla. Tänk dina goda tankar och allt det där. Men inför Gud kan du komma och säga: Gud, jag ber i Jesu namn om att du ska göra det här. Varför kan vi göra det? Därför att vi ser i Bibeln att det är det Jesus undrar. Jesus var inte ens på väg att hela honom innan han ens bad om det. Han var på väg förbi honom. Men hur kan Jesus vara på väg förbi honom? Därför att han svarar på våra böner. Han svarar på när vi gör ett uttag ur vem han är. Han säger: jag vill kunna se igen. Jesus sa: du kan se igen. Sen säger han någonting. Han säger: din tro har hjälpt dig. Jag tänker, det måste ha varit Jesus tro som hjälpte honom. Nej, Jesus var på väg förbi honom. Jesus hade inte ens sett honom. Kanske aldrig hade vetat att han ens hade funnits. Om det inte hade varit att han fortsatte att ropa Messias, Davids son, andra ville tysta honom. Det var den här mannens beslutsamhet och vilja att kliva upp inför Gud och säga: Gud, här är jag. Jag har ett behov. Jag vet vem du är. Därför ber jag till dig. Därför att jag vet vad du är mäktig till. Jag vet att du är en kärleksfull Gud. Du är Messias. Du är Davids son. Du är han som har kommit även för mig. Därför så står jag här idag i tro och ber till dig för det här behovet. Jag säger: wow! Här är en som har fattat det. Här är en som förstår. Jesus, han har inte en enda följdfråga, utan han säger: jag vill se igen. Så säger han: du kan se igen. Din tro har hjälpt dig. Så Jesus stannar inte framför den blinde mannen och funderade på om han skulle kunna hela honom. Jesus responderade på mannens tro och mannen var omedelbart helad. När jag läser den här texten så ser jag att Jesus, han drogs som en magnet. Som vi kan läsa så ofta om och om igen. Jesus dras som en magnet till en person som visste vem Jesus var. Och som i tro gjorde anspråk på hans godhet och på hans kraft. Så det är därför vi läser Bibeln. Det är därför vi har bibelläsningsplan. Det är därför vi kallar januari för The Word. Därför att om vi inte läser om vad Jesus säger och låter honom definiera sig själv i våra liv, så kommer allt vi gör vara luddigt och trubbigt och opreciserat och ospecifikt. Och vi kan wobbla omkring i tillvaron. Men det är inte det som Gud har tänkt. Gud har tänkt att vi ska kunna lära känna honom genom sin son. Han säger till Filippus i, vad är det, Johannes 14, att säger Jesus att den som har sett mig har sett fadern. Vi har fyra evangelier som beskriver vem Jesus är. Och även Paulus fortsätter att beskriva vem han är. Sen Andreas, man kan ju inte bara läsa och tro som det står. Man måste ju tolka in det i 2021. Här är en fundering. För oss som lever nu, vi tänker ju alltid, alla generationer i alla tider i det året de lever, tänker att det här är piken på tiden. Vi har aldrig varit smartare, vi har aldrig varit bättre, vi har aldrig varit mer i centrum. Det här är, det är utifrån det vi är just nu som allting måste förhålla sig. Men Bibeln säger att Gud fanns före allt. Bibeln säger att när vi har dött och gått till himlen så kommer han fortfarande finnas. Han fanns innan tid, han fanns finns efter tid. Han existerar i all tid samtidigt. Han talar så det blir ljust. Han sätter ut stjärnor med sina fingrar. Tror du att vi kan definiera Gud? Tror du att vi kan säga att Gud måste ha hjälp av vårat 2021-filter för att kunna klara sig eller för att kunna förstås? Eller tror du att det finns en kraft i att vi säger 2021: Gud, du som är evig. Gud, du som är evig fader,
Du som fanns före allt, du som finns efter allt, du som existerar i alltid samtidigt, du som ser alla människor samtidigt, älskar var och en utav dem. Du som har blivit definierad av ditt eget ord. Gud, hjälp mig att förstå, hjälp mig att förhålla mig, hjälp mig att tro, hjälp mig att lyssna så att jag kan agera utifrån vem du definierar dig som. Lukas evangeliet kapitel 1, vers 37, så säger Gud att ingenting är omöjligt för Gud. Ingenting är omöjligt för Gud. Antingen ljuger Gud och då kan vi kasta hela Bibeln, eller så talar Gud sanning och då är alltid Bibeln sant. Jag tror av hela mitt hjärta att ingenting är omöjligt för Gud. Du ser på din situation och tänker att men det här är den saken som man inte kan göra. Ingenting är omöjligt för Gud. I alla fall inte för den guden som finns definierad genom ordet. Det finns många saker som är omöjligt för den gud som jag ibland har gjort honom till. Det finns många saker som är omöjligt för den gud som jag ibland har liksom velat ha honom till att vara. Den guden, det är den guden som jag är. Han kan ingenting. Men den gud som Bibeln säger existerar. Jag är den jag är. I am, the great I am. Ingenting är omöjligt för Gud. Så min vän, vad vill du att Gud ska göra för dig? Vad vill du att Gud ska göra för dig? Bli konkret. Tysta rösterna. De där som säger till dig att det här är inte för dig, sätt dig ner. Som de gjorde till den blinde mannen, så sätt dig ner. Stör inte ordningen. Kanske inte har folk runt omkring dig som säger det till dig. Men vi har alla de tankarna inom oss som säger: det här är inte för dig, sätt dig ner, var tyst. Det här är för bra för att vara sant. Andreas är bara spida, det här är bara liksom ett peptalk. Alla tankar som försöker motarbeta dig. Det är samma röster som försökte få den blinde mannen att sitta ner. Men han ropar ännu högre: Messias, Davids son, förbarmar över mig. Min vän, vad vill du att Gud ska göra inför dig eller för dig? När Jesus står inför mannen, den blinde mannen, så frågar han: vad vill du att jag ska göra för dig? Och du förstår att det är inte bara en sak som Jesus gör. Det Jesus gör en gång, det definierar också vem han är. Så det är vem han är. Han står inför dig nu och han säger: vad vill du att jag ska göra för dig? Min bön att den här veckan som kommer, att du skulle våga vara specifik med Gud. Bibeln säger, kungör, gamla översättning, jag kan bara den, kungör era önskningar. Alltså, säg era önskningar. Var specifik i era böner och önskningar till Gud. Applicera din tro. Låt Gud få definiera sig själv och tro om honom som han beskriver sig själv i sitt ord. Så kan du få se hans mirakelgörande kraft. Och du kan sätta ditt mirakel i rörelse. På samma sätt som mannen gjorde. Jag tror det med varje fiber i min kropp. Jag tror att det är sant. Jag har sett att det är sant. Bibeln säger det. Du kan med din tro sätta ditt eget mirakel i rörelse. Så den här veckan, veckans utmaning. Alla som hör det här, även om du hör det här senare. Den här veckan, var specifik med Gud. Be specifika böner. Be exakt vad det är du vill han ska göra i ditt äktenskap. Be exakt vad det är du vill han ska göra i ditt företag. Be exakt vad det är du vill han ska göra i din hälsa. Be exakt, var exakt med vad du vill han ska göra på vilket område i ditt liv som helst. Var exakt. Håll fast i tro och lita på Gud. Och du kommer få se att även dina mirakler kommer sättas i rörelse. Men vet Gud, han har så mycket mirakler för oss. På samma sätt som han hade den här för den här mannen. Men hur jag än läser Bibeln och hur jag än läser om Jesus, så finns det inget större mirakel som kan ske än att lära känna Jesus. Och ibland så tänker jag, när vi har så mycket behov som vi ibland har, och vi har så mycket att gå till Gud, att vi glömmer bort att det största miraklet har redan hänt i våra liv. Och vi säger, jag har minsann aldrig sett Gud göra några mirakel. Och så kan jag fråga mig, är du frälst? Ja, jag är frälst. Men då har du redan upplevt det största miraklet av alla som finns. Men om du inte har upplevt det, min vän, om du inte har upplevt hur Gud blir verklig för dig. Jag pratar inte om att du går med i en kyrka och lär dig att bli kristen och hamnar i ett system. Ingenting av det finns, inte ens något sånt hos oss. Jag pratar om, känner du den här Jesus som den blinde mannen ropade på när han fick sin syn tillbaka? Han är ingen ideologi, han är ingen idé, han är ingen filosofi. Han är en levande,
En levande Gud som du kan lära känna på samma sätt som du ser mig här idag. Så kan du bli, komma nära Gud, du kan höra hans röst. Du kan förstå honom, du kan lära känna honom. Han bär med sig frid, förlåtelse, mirakel, en ny start i livet. Allt vad du behöver. Allt vad mening och syfte är med ditt liv. Varför finns du till? Varför är jag här? Det finns i Jesus Kristus. Och det är det största miraklet som kan ske. Jag skulle hellre leva med någonting i mitt liv som inte var helt. Men miraklet av att jag känner Jesus. Än att få honom att svara på mina böner. Men inte vilja ha en relation med honom. Det fina är att Gud aldrig har bett oss välja. Utan han har erbjudit oss båda två. Men vägen till allt jag predikar om idag. Det är att lära känna Jesus. Jag ska be en bön. Om du aldrig sagt ja till Jesus. Så kan du be med i den här bönen. Det är inga magiska ord, det är bara en bön som vi ber varje söndag. Du kan be den eller du kan be med egna ord. Säg Jesus, kom in i mitt liv, jag vill lära känna dig. Bli på riktigt i mitt liv. Jag skulle också vilja utmana några av er som tänker att ni är kristna, vilket ni är. Det är inte upp till mig att definiera, men Gud är mer generös än vad vi tror. Men kanske har du gjort Gud till någonting som du vill att han ska vara. Jag skulle vilja utmana några av er, jag känner att jag ska göra det som tittar på det här. Att faktiskt böja er inför Gud. Och säga Gud, förlåt att jag försöker definiera dig. Gud, definiera dig i mitt liv. Så att jag kan förhålla mig till vem du är. Om du vill lära känna Jesus, be den här bönen med mig. Tack Jesus, att du älskar mig. Jag öppnar mitt hjärta och jag tar emot din kärlek. Tack att från och med idag är jag din och du är min. Tack Jesus, att du förlåter min synd. Alla mina fel, alla mina misstag. Tack Jesus att ingenting kan skilja mig ifrån din kärlek. I Jesu namn, amen. Och vi ska sjunga en lovsång tillsammans. Vi sjunger den lovsången. Hej, klicka inte ur, logga inte ur. Gå inte och sätt på kaffet, spola inte fram, det går inte ens. Utan var med och lovsjung. Varje gång vi läser ordet så finns det någonting som Guds ande vill göra i våra hjärtan. Ta den här minuten och lovsjung tillsammans med oss. I Jesu namn. Spirits out rushing wind, fire of God fall within. Holy Ghost, breathe on us, we pray. As we repent, turn from sin, revival ember smoldering. Breath of God, fan us into. We need a fresh wind, the fragrance of heaven. Pour your spirit out, pour your spirit out. A holy anointing, the power of your precious. Pour your spirit out, pour your spirit.
a holy anointing, the power of your presence, pour your spirit out, pour your spirit out. Wow, vilken fantastisk atmosfär den här förmiddagen. Kom andra hemma där du sitter, vill du tacka pastor Andreas för en fantastisk predikan igen. Wow, vilken helg, jag vet inte hur du känner, men vad tacksam jag känner mig för att stå under pastorer som Andreas och Lina, som walk the talk, som Adder Real Deal. Så hej, om du var en av dem som tog beslutet på Andreas bön om att släppa in Jesus i ditt liv, så först och främst stort grattis till dig. Och nummer två, om du inte berättar för någon att du tog det beslutet, så lyssna, vi vill ge dig en bibel, vi vill be för dig, vi vill samtala med dig, vi har ett helt team av pastorer och ledare som längtar att få prata med dig. Om du går in på hilsa.se, klicka på Nye Tron, så kan du bara ge oss ditt telefonnummer eller mailadress. Vi vill skicka en sån här bibel till dig och kanske prata med dig om dopet. Du förstår, vi döper människor hela helgen, precis som Rickard Backlund precis för lite tag sedan sa. Ikväll så ska vi ha en stor dopfest. Vi kallar kvällen Pray for Sweden. Vi ska be för saker, vi ska titta på highlights på dopen runt om i hela vårt land. Och hej, vi står i tro för mirakel. Så om du inte är döpt, varför inte komma och prata med oss på hilsa.se i chatten eller någon annanstans. Men hej, hör det från oss. Stort grattis. Inget kommer bli så likt efter det här beslutet som du gjorde precis, att släppa in Jesus i ditt liv. Oj, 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 vilken helg vi har haft. Och det bästa är, precis som jag sa, att vi sparat det bästa till sist. Ikväll 19.00, vi kallar mötet för Pray for Sweden. Faktum är att vi ska be för mirakel, vi ska be för kyrka, vi ska be för väckelse, för helande och så mycket andra saker. Vi har pastorer och ledare från hela världen som länkar in med oss ikväll och vill be tillsammans med dig och mig. Om du har saker du vill vi ska be för, hjälp oss. Gå in och klicka på böneämneslappen på hilsom.se. Klicka på den knappen, fyll i bönämnen, så ska vi ta med varenda bönämne. Vi har pastorer och ledare som kommer lägga händerna på varenda bönämne som kommer in och med oss ikväll 19.00. I Jesu namn, amen. Låt mig be för din vecka. Låt mig be att du ska ha det bästa februari du någonsin har haft. Fader, tack Herre för den här förmiddagen. Tack för ännu en dag i ditt hus Herre. Tack för att du är en god Gud Herre som gör oss goda gåvor och goda saker i våra liv. Tack för det ord som pastor Andreas har predikat. Tack för att du ska få fäste rakt in i vår måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag den här veckan. I Jesu namn vi ber och allt folket sa. Amen, amen, amen. Gud välsigne dig. Vi älskar dig. Vi längtar till att vi ska få se dig igen. Vi ses ikväll 19.00. Pray for Sweden.